Mm. Hur kan du tro på en gud? Och hon liksom säger, och hon svarar liksom, jag hade inte Gud varit i detta så hade jag aldrig överlevt. Mm. Och journalisten, han säger där att han känner sig så avklädd när hon svarar så, att hur kan du inte tro att inte Gud finns med oss i detta?